Det här var en söndag eftermiddag i slutet på maj. Det var en motorbåt som hade lämnat ute och fått maskinhaveri. Ombord på båten fanns det tre personer. Det var båtens ägare som var van och var ute på sjön. Och hans två vänner, kompisar då, som inte var speciellt sjövana. De försökte ringa och försökte få en kommersiell boxering, försökte få hjälp. De ringde också sina anhöriga. Men de lyckades inte få någon som kunde hjälpa dem. De anhöriga blir förstås oroliga och ringer 112 och hamnar då på sjöräddningscentralen och förklarar läget. På sjöräddningscentralen så säger man ju det att det är ganska fint väder. Det är ett maskinhaveri och då är det inte fråga om nöd, utan det här är någonting som en kommersiell aktör får ta en boxering på. Så de får ingen hjälp där. De lyckas dock få kontakt med sjöräddningssällskapets operativa jour och har ett samtal där. För oss på RS Nynäshamn och Rescue Mark Wallenberg Junior har det varit en händelserik eftermiddag. Vi har släckt en begynnande markbrand, vi har varit ute på medlemsservice och vi har haft en radarutbildning ombord, så det har varit ganska mycket att göra. Framåt kvällen när vi är klara med våra uppdrag så pratar vi igen med operativa jouren och får en känsla av att vi kanske ska ändå ska åka upp och titta och se vad som har hänt med båten. De anhöriga har fortfarande inte fått någon kontakt med de som var ute med båten. Vi åker upp mot Utö och hittar ganska snabbt båten i Järnholmsund. Där båten ligger ankrad och ombord på båten sitter då två män som är lite småfrusna. Nu är skärgång tom. Det är en söndagkväll i slutet på maj. Det finns inga andra båtar ute. Och de berättar för oss att de har försökt att få kontakt med andra båtar och försökt att få en boxering, och det går inte. De berättar också att båtens ägare ligger nere i båten och är sjuk. Och det visar sig att dagen innan har han ramlat och slagit i huvudet ordentligt. Nu i samband med maskinhaveriet och att mobiltelefonen har dött så han blivit kraftigt yr och illamående. Det här är ingen bra tillstånd, inser vi, och nu börjar det bli bråttom. Så vi boxerar snabbt in den här båten och förtöjer den tryckt på ute och lastar ombord patienten i det här fallet och hans kamrater ombord på Rescue Mark Wallenberg Junior och sätter högsta fart mot Nynäshamn. Samtidigt som vi boxerar in dem så har vi kontaktat sjöräddningscentralen då och begärt hjälp med en ambulans som kommer och möter oss vid bryggan. När vi har lastat ombord den här mannen på ambulansen och hjälper vi dem med hans kamrater och skjutsar dem till deras bilar så att de kan följa med och upp till sjukhuset. Det är efter sådana uppdrag man känner att det är värt att engagera sig som frivillig sjöräddare inom sjöräddningssällskapet.